Punkt 5-12. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, på interpellation 40 av Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna, de nya uppgifterna om Estonia. Ordet går först till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Mikael Oscarsson har frågat mig om jag med anledning av de nya uppgifter som framkommit i en dokumentärserie om MS Estonia är beredd att tillsätta en utredning som inkluderar dykoperationer med full och öppen redovisning av resultaten till allmänheten och medierna i alla länder som berördes av katastrofen. Vidare har han frågat om jag har kännedom om att uppgifter om känslig last ombord på MS Estonia sedan tidigare är kända på regeringsnivå och om några av de efterföljande besluten som bärgningsfrågan i så fall har påverkats av dessa påstådda transporter. Regeringen tar de nya uppgifterna som har framkommit i Discovery Networks dokumentärserie om MS Estonia på största allvar och har en nära dialog med Finland och Estland om det. Dessutom har statens haverikommission på fråga från den estniska expertmyndigheten accepterat att de tre expertmyndigheterna i Estland, Finland och Sverige tillsammans ska göra en bedömning av de nya uppgifterna. Regeringen välkomnar det arbetet. Inom ramen för det arbete som expertmyndigheterna ska göra handlar det om att avgöra om de nya uppgifterna i dokumentärserien ger anledning till kompletterande undersökningsåtgärder och i så fall vilka slags åtgärder. Uppdrag granskning visade i november 2004 en dokumentär om påstådda militära transporter på Estonia under september månad 1994. Den 3 december 2004 tillkallade regeringen en utredare, Johan Hirschfeldt, för att undersöka de påstådda militära transporterna. Samtidigt fick Försvarsmakten och Försvarets materielverk, FMV, uppdrag att redovisa hur man använder sig av civila transportmedel för transporter av försvarsmateriel. Den 21 januari 2005 redovisade Hirschfeldt sitt uppdrag. Utredningen drog slutsatsen att det inte förelåg någon grund för att anta att Försvarsmakten eller FMV sökt transportera försvarsmaterial ombord på Estonia då fartyget förliste. Vägen framåt handlar om att finna en förklaring till vad som kan ha orsakat det hål som de nya uppgifterna visar i dokumentärfilmen. Nu måste vi ge expertmyndigheterna bra förutsättningar att kunna genomföra arbetet med att analysera de nya uppgifterna. Regeringen kommer att vidta de ytterligare åtgärder som kan behövas med anledning av de nya uppgifterna. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Frågan om Estonia är någonting som engagerar väldigt mycket, och det är inte så konstigt med tanke på att det finns så många obesvarade frågor. Hur kunde egentligen Estonia sjunka så snabbt, och varför bärgades inte fartyget och de omkomna? Det vi vet, det var ju att det fanns ombord 989 personer, varav 852 personer drunknade. Av dessa var över 500 svenskar. Och det är positivt nu att regeringen fäster vikt vid de nya uppgifterna, vilket framkommit i dokumentärserien om MS Estonia. Och att nu pågår en diskussion om kompletterande undersökningsåtgärder. Men med det sagt, fru talman, så finns det en viktig sak att lyfta fram. Och det är av yttersta vikt att en noggrann undersökning av skadorna på MS Estonia undersökt just noggrant. Och en sådan undersökning kräver nya dykningar i någon form. Att den lagstadgade gravfriden som ofta hänvisar till skulle förhindra en noggrann undersökning hittar inget stöd i aktuella grupper. Anhöriga och överlevande prioriterar en fullständig utredning. Allmänheten prioriterar en fullständig utredning. Medlemmar i den etiska rådet prioriterar en fullständig utredning. Och Caroline Krook har till och med sagt att hon sa att det kanske är det så att vi blir förda bakom ljuset. Och sjösäkerheten inte minst, och framtiden kräver en fullständig utredning. Det råder i princip då alltså konsensus om att det behövs nya dykningar. Och det är det viktiga budskapet här. Det är yttersta vikt att regeringen inte förhindrar det här. Sen är det frågan om militärtransporterna. Vad det gäller de här då, så är det ju riktigt att Hirschfeldts utredning avfärdade att det var FMV och Försvarsmakten som hade last ombord på MS Estonia natten då fartyget förliste. Men det kom ju också fram att det var militärtransporter 2 veckor innan förlisningen på MS Estonia, 1 vecka innan. Och vad han sa, det var ju att han hade inte ens tittat på om det var annat land som smugglade
eller när det var ett företag. Och det är också då det som framkommit att det här skulle kunna vara missilteknik eller teknologi. Och det är också framkommit att, att Ryssland inte alls tyckte om att det gick ut vare sig den första eller andra omgången materiel i på det viset. Och det kom varningar. Det här måste undersökas. Vad ligger egentligen bakom? Och så har vi också det här märkliga att hela utrednings, allt bakgrundsmaterial förstördes. Det har ju nästan förmodligen aldrig hänt förut i svensk historia att en utredare har gjort på det viset. Så att tanke på situationen som nu uppstått så är informationsläget inte tillfredsställande. 2006, känner säkert statsrådet till, så gjorde Estonia, eller Estland menar jag, en utredning om Estonias militärtransporter. Och de kom fram till en helt annan slutsats än den svenska. Att man sa att man kan inte avfärda att militär last förekom ombord på MS Estonia natten då fartyget förliste. Och jag är säker på att statsrådet har tittat på den här filmen. Och det har allt fler, det kommer gå på fler kanaler framöver. Men då kommer det ju fram att det finns ju vittnen, fru talman, som överlevde förlisningen. Och som då vittnar om att det var militärtransport. Så att det här är då frågan, vilken tidpunkt fick dåvarande information om de här militärtransporterna? Och har det på något vis samband med att det här märkliga betongövertäckningsförslaget? Fanns det någon avsikt i att då dölja det här att det fraktades militära material? Tack för det. Då går ordet till statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Vi talar ju om en av nutidshistoriens värsta katastrofer som drabbade Sverige väldigt hårt, men också flera andra länder vars medborgare förlöckades i den här enorma katastrofen. Känner stor respekt för att människor känner att alla frågor inte är besvarade, att man känner att processen när den inleddes och startade inte alltid kanske skedde på det sätt som han hade förväntat sig från anhöriga sida och så. Och det är därför jag tycker det är så viktigt att min nuvarande roll, när jag är minister med ansvar för bland annat den svenska haverikommissionen, så otroligt viktigt att jag försöker hantera det här så öppet, så tydligt, men framförallt i så mycket samarbete med Estland och Finland som det bara går. Jag är rädd för att om vi inte hanterar den här frågan på ett klokt sätt mellan våra tre länder så kan det uppstå både nya frågor eller komplikationer som jag inte vill bidra med. Och därför är jag glad, som jag skrev i svaret, över att det estniska, som det ska vara, som flaggstat, har ledningen i arbetet med att både verifiera de här nya uppgifterna men också göra en första bedömning av de här uppgifterna. Och igår rapporterades igen i medierna om att det finns i filmmaterialet flera hål som är känt nu för haverikommissionerna, som man också kommer att studera för att diskutera vad kan ha orsakat det och vad behöver man för ytterligare utredningsåtgärder för att komma till ett svar kring vad som kan ha orsakat det här, framförallt det stora hålet men också andra hål på fartygskroppen. För det är viktigt att ha ett bra svar på varför fartyget sjönk och hur det här hänger ihop. Och om det får det inte råda några som helst tveksamheter, att vi vill ju veta vad som pågick och hur det här kan ha påverkat förloppet, om det har gjort det. Och jag, i den här bedömningen som haverikommissionerna nu jobbar med tillsammans, där ingår också att komma tillbaka med förslag på, behöver vi ytterligare utredningsmaterial eller behöver vi ner och filma och så. Och då vill jag vara jättetydlig. Om det skulle visas att det är nödvändigt att genomföra nya undervattningsundersökningar på den skyddade platsen, är jag beredd att vidta de åtgärder som krävs för att göra det möjligt. Och inom regeringskansliet pågår nu ett sådant arbete för att titta på vilka åtgärder kan det behövas då för att åstadkomma detta. Och det kan inte uteslutas, vill jag säga, att det kan kräva både att vi då jobbar för en ändring av det internationella avtalet men också av svensk lagstiftning. För svensk lagstiftning är ganska strikt på det här området kopplat till den gravfridslag som vi har haft. Och med det vill jag säga att Stefan Löfven och Sveriges statsminister var väldigt... Han uttalade sig tidigt, han utesluter inga åtgärder.
för att komma till rätta med de här nya uppgifterna och få svar på dem. Och det menar regeringen. Och därför tror jag att det finns en bred samstämmighet i Sveriges riksdag om att vi ska jobba väldigt nära både Estland och Finland i de här frågorna och se till att vi får de svar som vi kan få kring de här nya uppgifterna som jag tycker är viktiga och som vi ska ta på allvar. Så att det är min bestämda uppfattning, och jag tror också att haverikommissionen har kommit en bit på arbetet. De har presenterat en första arbetsplan för sitt arbete, men de har inget intresse av att dra ut på tiden med det här. Så jag förväntar mig att de kommer återkomma till regeringen ganska snart med deras bedömningar och väg framåt. Så att det väntar jag på, och under tiden så förbereder oss, bland annat gör juridiska bedömningar av vad som skulle krävas om det skulle behövas nya dykningar. Tack för det. Interpellanten Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna, varsågod. Ja, tack för talman och tack för svaret. Men alltså, jag vill ändå passa på att ta upp liksom några saker då som är frågetecken mer. Alltså, det första undersökningen en haveriutredning gör vid en fartygsförlisning är ju att 1. Kontrollera skrovet, om det finns några skador, sprickor, hål, lossnade plåtar med mera. Det gjordes aldrig. Det andra en haveriutredning gör är att kontrollera lasten. Var den surrad ordentligt? Var något löst som kan påverka slagsidan, sjunkförloppet? Det här, fru talman, gjordes heller aldrig. Det tredje självklara, och det tror jag att svenska folket har trott att det har varit så, det är att man intervjuar samtliga vittnen. Inte heller detta gjorde haverikommissionen. Och det är ju det ändå som är viktigt också nu, att det här räcker ju, det finns ju två delar. Det finns ju dels att undersöka den här hålen och att det med sjunkförloppet, för det liksom är ju nästan ställt utom all tvivel sannolikt att det måste vara funnits ett hål under vattenlinjen för det skulle kunna gå så här orimligt snabbt. 50 minuter så sjönk fartyget. Men det finns också de här bristerna i utredningen som finns, och det är därför också då som i likhet med Estlands regering har sagt så behöver man också ha en oberoende, transparent utredning som kan lägga de här bitarna på plats. Både för de som överlevde, för anhöriga, för svenska folket, för framtiden och för de här skälen som jag förut har berättat om. Därför annars så födde ju det här misstanken om att på något vis att det fanns saker som hemlighålls på något sätt. Och man behöver också ha den här transparenta haveriutredningen som kan då titta på analysera hela vrakets yttersida. Liksom, finns det ett hål? Finns det två hål? Finns det tre hål? Man måste också titta på det här med bildbevisen på de avsågade räckorna på bildäcket eller på rampen där. De fanns ju där. Bildbevisen fanns ju även i haverikommissionen. Bildbevisen fanns ju där 4 dagar efter förlisningen. De var avsågade då på backen. Vem gjorde det? Och det har ju sagts från många håll att en sån operation kan ju inte vem som helst göra. Det kräver att ett land runt Östersjön är med på detta. Och då måste ju det här förklaras, och det har aldrig gjorts. Och så har vi det här med militärtransporten. Vad var det för någonting egentligen? Det finns ju möjligt också då att för statsrådet att svara på det. Alltså när så att säga kom den informationen. Det har ju sagts att det här först kom upp 10 år senare, 2004, en Uppdrag granskning. Men var det inte mer sannolikt att den här informationen kom betydligt tidigare? Och hade det på något vis något samband med det här nästan makabra beslutet att man skulle som hälla enorma mängder betong över det? Och man skulle inte ta upp de som hade förkommit där. Och det har ju också framkommit i den här filmen också att de här dykarna tyckte det var betydligt jobbigare att inte få ta upp alla man såg där än att lämna kvar dem. Det är de här frågorna, så att säga, när regeringen fick den informationen och sen så det låter bra nu att med öppningen för dykningen och som kommer, men då måste det också så att säga bli till. Det får inte ut på tiden, för jag tänker också på alla föräldrar, till exempel i Uppsala var det 50 som omkom, många av dem var föräldrar till barn som omkom. Tiden klockar, det klickar och nu måste man få reda på vad som hände för att kunna gå vidare.
Tack för det. Då går ordet till statsrådet Mikael Damberg. Förlåt. Tack ordförande. Först vill jag säga att jag tror man ska vara försiktig med att dra slutsatser, framförallt på politisk nivå, om exakt vad som kan ha orsakat de här hålen. Det skulle ju kunna undergräva haverikommissionernas arbete. Och att säga då att det är ställt utom nästan allt tvivel vad som orsakade. Jag tror vi ska vara försiktiga med det, jag bara säger det. Jag kommer inte vilja uttala mig om vad som orsakade det här innan det här professionella arbetet är genomfört. Och jag vill betona att det är Estlands haverikommission som leder det här arbetet just nu. Och vi har tackat ja att delta i arbetet på begäran av Estland, och Finland har också gjort det. Så jag är helt säker på att de kommer göra det här granskningsarbetet väldigt seriöst och titta på de nya uppgifter som har kommit fram. Jag tror det är viktigt och det är så lätt för oss, framförallt för mig kanske, för jag var inte som politiker ansvarig eller inblandad i hanteringen av den här frågan på den tiden. Det var ganska länge sedan, så jag tror ingen av oss var involverad i den hanteringen då. Det är så lätt att nu i efterhand ha bestämda uppfattningar om hur man skulle ha gjort då, bara påminna om att därför att politiken tyckte det var så svåra frågor att hantera så valde man att utse ett etiskt råd som kom med rekommendationer till politiken. Och det kan man ha synpunkter på. Det här etiska rådet föreslog ju att man skulle förklara den här haveriplatsen som en gravplats. Man avrådde då från bärgning av både fartyget och kropparna. Och jag konstaterade att regeringen fattade beslut i december 1994 om det, att det skulle få ligga kvar i havet och att haveriplatsen skulle betraktas som en gravplats. Då hade man det här beslutet hade då föregåtts av att regeringen, både samråd med regeringen i Estland och Finland, men också med partiledarna för de partier som var representerade i riksdagen vid den tiden. Så det var liksom det var ett trauma också för politiken på något sätt att hantera den här frågan, och det tror jag man ska ha viss respekt för så här flera årtionden efteråt. Och då är det så enormt viktigt att vi verkligen reder ut vad de här nya uppgifterna kan ha för bäring på den här katastrofen, och det vill jag liksom ställa utan allt liksom tvivel att det är vår ambition, men det är också, så uppfattar jag, både Estland och Finlands ambition i det här arbetet. När man då talar om de militära materielen och försvarsfrågorna så tror jag att det är viktigt att säga att det fanns en diskussion om Sverige hade på något sätt i hemlighet transporterat militärt materiel. Och det utreddes ju av Hirschfeldt, och det kom fram till att det hade förekommit militära transporter tidigare vid ett par tillfällen under den här månaden, men inte den här kvällen, den här natten när Estonia förliste. Och jag tror det är viktigt att vi inte heller här liksom bidrar till för mycket ryktespridning, utan frågan är då, vad är de nya uppgifterna, vad skulle kunna vara relevant kopplat till de nya uppgifter som kommer fram kring hur förlisningen skedde? Det måste vara förlisningen av fartyget och den här katastrofen som står i förgrunden för vårt arbete för detta. Och att påstå på något sätt att regeringen skulle haft några andra uppgifter om det här, det tycker inte jag är riktigt seriöst. Därför att, ärligt talat, om det är någon regering som då skulle haft kännedom om vilka militära transporter som skedde då skulle det ha varit en tidigare borgerlig regering med Alf Svensson, med Carl Bildt och sådär. Och de har ju inte heller sagt att de har haft kännedom om detta som ansvarig i regeringen för Försvarsmakten, militär och så. Så att, jag tror att man måste nog utgå från, och vi har inte sett några anledningar att ifrågasätta Hirschfeldts utredning i den här delen som har gått till botten med det. Men kommer det nya uppgifter så får vi väl titta på och värdera det. Men jag har inte sett dem i alla fall. Så jag tror det är viktigt att hantera den här frågan väldigt seriöst, göra det metodiskt. Och på frågan om jag kan ge massa besked nu om exakt hur saker och ting ska bedrivas framöver, så vill jag helst inte göra det, för jag vill vänta på samarbetet med Estland och Finland. För det är det som är viktigt. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Mikael Oscarsson. Varsågod. Ja, först, alltså, det var ju lite fel här. Hirschfeldt undersökte aldrig om det fanns en militär last ombord under förlisningsnatten. Han undersökte endast om Försvarsmakten eller FMV hade det. Och det är också fakta att överlevarna vittnar om en militär last ombord. Och då är det väldigt rimligt att man tar reda på vem som är ansvarig för den. Och sen är det med sjunkförloppet. Alltså det är ju liksom, hur kunde det gå så enormt snabbt? Och måste det inte ha varit ett hål? Nu har det kommit fram att med den här nya filmen, då måste man ju så att säga ta reda på vad berodde det på. Det finns olika teorier om det här.
Men genom att göra prover så kan man ju är ju det sättet som står till buds för att få reda på det. Och sen har vi då den här bildbevisen också på de avsågade räckorna som ligger där. Vad är det för någonting? Och sen så då den här militära smugglingen då som jag var inne på förut. Det är också någonting som ändå då kräver ett svar. Och sammantaget då så tror jag det är av yttersta vikt nu att Sverige agerar. Vi förlorade så många. Vi har ett ansvar gentemot de överlevande, gentemot de anhöriga, gentemot svenska folket för framtiden att se till att ta reda på allt vi kan. Det finns alldeles för många frågetecken som kommer fram i den här filmen och som nu belyses för att vi bara ska säga att det här får vi se. Utan nu har det gått 26 år, nu räcker det. Nu behöver vi göra om, vi behöver göra rätt, vi behöver göra de här sakerna som jag sa förut som inte gjordes för att vi ska kunna få mer fakta om hur det kunde hända och se till att det aldrig kan hända igen. Och också se om ansvarsutkrävande för att också kunna fram till skadestånd. Det finns alldeles så många frågor som måste besvaras för att vi ska kunna lämna ut en rejäl undersökning. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Viktig interpellation om en av vår tids absolut största katastrofer. Också ett viktigt besked att vi är väldigt överens i Sveriges riksdag om att vi måste få klarhet i vad som de här nya uppgifterna innebär för Estonias förlisning och den katastrof som var. En viktig fråga, för det ställs lite frågor, kan jag ge besked om exakt hur ska den här undersökningen gå till? Vad ska man titta på? Så jag tycker det är otroligt viktigt att haverikommissionen nu får göra ett arbete, både verifiera uppgifterna, och det var ju ganska viktigt att de får göra det eftersom det har också framkommit att det fanns bildmaterial på andra hål än bara det hålet som fanns med i den här dokumentärserien. Men också bedöma, första preliminär bedömning, vad de anser om det här, vad kan ha förorsakat det och hur kan det ha påverkat. Men också återkomma till oss om de tycker att det behövs ytterligare undersökningsåtgärder. Och då är mitt besked att skulle det visa sig att det är nödvändigt att göra nya undervattningsundersökningar så är vi beredda att genomföra det. Och då får vi jobba med det, både med svensk lagstiftning kanske, med internationella överenskommelser. Så att det får inte råda någon tvekan om att vi ska reda i detta för att få så mycket svar som vi bara kan koppla till förlisningen av Estonia. I övrigt så vill jag säga att det är viktigt för mig att inte ge för mycket förtydliga svar på samarbetet mellan Estland och Finland och Sverige. Därför jag vill inte att det skapas kontraster mellan våra länder, att vi jobbar så mycket tillsammans, att jag säger någonting sen som jag inte kan stå för i samarbetet. Så för mig är det otroligt viktigt att lyssna och ha en nära dialog med Estland och Finland. Jag tror att våra tre länder har gemensamt intresse att genomföra det här utredningsarbetet på ett så seriöst sätt som det bara går. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 40 av Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna, de nya uppgifterna.